artisten Erik Saade, 28, och bloggaren Nicole Falciani, 21, är ett par sedan 4 år tillsammans och bor tillsammans. Nu har paret tagit nästa steg i relationen och förlovat sig. I en bild på Erik Saades Instagram visar han upp förlovningsringen tillsammans med sin nu fästmö Nicole Falciani. Hon sa ja, står det till bilden på det lyckliga nyförlovade paret på Erik Saades Instagram. Nicole Falciani har tidigare bloggat om sin önskan att gifta sig i framtiden och hur hon själv blev sugen på ett eget bröllop när hon och Erik Saade var gäster på ett bröllop i Rom. Bröllop är verkligen en sån himla fin grej. Önskar att det vore min tur snart. Skrev hon då. Hon är världens bästa. Erik Saade själv öppnade upp sig tidigare om giftermål i podcasten Kändispodden. Då ville han inte ge något rakt besked om giftermål. Det har varit uppe på agendan, men när det är dags kommer jag att få höra det. Svår fråga, vill inte säga nej förstås och inte ja, så jag säger kanske. Vi ska inte trampa varandra på tårna. Hon är väldigt bestämd och jag duckar gärna, men hon är världens bästa, svarade Erik Saade på programledarens funderingar. Men nu har alltså artisten tagit steget och friat till sin kärlek. Expressen söker Erik Saade och Nicole Falciani.